Välkomna till din mamma! Jag börjar faktiskt få typ hjärncancer av att leva här så länge. Herregud Leo, vad fan var det där? Ja, vänta, shit, vi kanske skrämmer personerna i den här tomma factory. Exakt, tänk om det är en factory worker här någonstans. Oh shit. Som vi inte har hittat Därför, än. ja men titta. Liksom, vi har ju bott i det här factory nu. Och det här var väldigt bra, för det är inte hemlös längre, men jag har fortfarande ingen mat. Vi har bara cookiesarna liksom, eller hur? Ja, cookie for life liksom, även fast de är garbage. Ja, liksom man kan äta... De håller länge eftersom man inte vill äta dem. Eller? Exakt, men de håller länge för att det bokstavligen heter pure socker. Men hemma hos mig så använder vi nästan aldrig socker på grund av att vi inte ens har tillgång till det. Ni bara äter mjöl. Och sen när man bakelse. Nu man har ju typ såhär timjan och peppar. Bara, Ja. Det är så här lite nermald exakt. sten också. Ja, eran rarity är socker, medan vår såhär, jag vet inte, saffran kanske. Snigel. Ja exakt, snigel är lite rare. Liksom, ja. Vad tycker du Erik? Har ni någonting rare på Ica som ni nästan säljer? Eller vet du någonting om Ica? Ja, Ica, de har Ica Basic vaniljglass. Brukar kosta typ 16 spänn för en liter. Väldigt bra deal. Det är ju eftersom Ica är en drogaffär så är det ganska, it makes sense att det är rare för att det är en glassort. Very epic. Det är egentligen kokain. Ja exakt, det är som såhär edible. Edibles. Fast kokain. Ja exakt. Vad som helst kan vara en edible nu, okej. Jag vet ingenting, jag har bara levt i 300 år och varit en idiot. Jag tror jag är smart eller nej? Vänta. Kokain. Den gör ingenting, man bara äter upp den. Exakt, det är bara kokain. Man blir ju inte effektiv om man äter. Man kanske har lite såhär magsår så liksom det går in i blodet eller Ja, exakt. Väldigt weird humor här borta. Om du är väldigt förkyld och hostar liksom väldigt mycket, då har du så här sår i halsen. Ja. Även fast det är luftstrupen. Men vi säger att det är matstrupen. Du har så här sura uppstötningar som fräter upp halsen och sen så får du in det i blodet. Så. Ja, exakt. Okej, men skulle vi göra något idag eller? Det verkar som att ni ska se här. Fan, vad gör Nu börjar du bli för så här. Vad händer? Jag flyger. Ja, hej då. Nej, men för vi typ bytt att vara triggered allihopa liksom. Det kanske är så här en group entity att någon av oss måste vara triggered för story development. Men liksom, om man, som min farfar en gång sa, om man inte är triggered, varför är man då biggered? Jag vet fortfarande inte vad han menade, men det låter vist. Ja, Bigfoot. Så vänta, så du har träffat din farfar även om du inte vet vilken din familj är, även om du vet vilken din familj är typ, för att du sagt det, eller så var det där ett skämt, vem vet? Decode that in the comments. What is up, Bisnack Nation? I'm your host, Thriller C-Star. Let's get right into the snap. Nej, min farfar är inte min farfar by blood, utan det är den enda andra Nemotimus Ferrus som jag har träffat. Och jag har bara kallat honom farfar. Ja, okej. Och sen har vi Boram också, din kusin / bror. Vi sa bror ett tag också, men jag tror det var lite mistranslations. Boram är bara liksom min brother from another mother. Exakt, ja. Förresten, Erik, vart fan är dina non-robotar? Fungerar de fortfarande? Ja. Vad betyder varför? Nej, men vi har bara inte sett dem. Det var bara så här one time ability som du hade lite random. För ja. Ja, men alltså jag använder dem just nu.
Det är såhär superhuman abilities som du får av dem eller något sånt säger vi. Alltså jag kan gå lite snabbare. Visst är det bra. Väldigt bra. Tid är pengar. Alltså liksom mina leder, de är lite snabbare. Det är det enda de gör. De är liksom på min hud hela tiden. Så det är såhär, dina muskler, blir du tröttare snabbare då? Nej, de bara tvingar ner mina fingrar. Så jag använder inte mina leder. Så det är såhär att det är de som gör kraften, väldigt logiskt. Jag vet inte hur människokroppen fungerar, men jag antar att det är ett korrekt antagande. Leif. Vad sa de mig? Varför vet du inte hur människokroppen fungerar? Jag har ju en bondgård hemma med min familj och det är det enda vi gör. Jag var odlat och sånt. Men resten av tiden har jag bara spelat på min dator så jag har inte typ byggt mig om att lära mig någonting. Ja just det, exakt. Du vet ingenting för du bara spelar Fortnite hela tiden. Eller Roblox eller Minecraft. Alltid. Leif 42 är liksom på utsidan ser han ut som att vara en värre än boomer. Han är boomer gånger 72. Jag menar 42. Men han är Bysnacks största super. Exakt. Bara just putting it out there. Ja, för vi två är ju äldst av oss 4. Och jag vet inte hur gamla ni är jämfört med varandra. Funkar världen. Jag tänker inte ifrågasätta någonting. Vadå vadå, din art lever ju länge eller vad? Ja, jag menar varför ser vi yngst ut? Din appearance är inte vad som räknas. Alright, vi är bara sooner hyper gang. Okej, men skulle vi gå och leta efter Fredrik, vi här borde de ha flytt. Och titta, om de kollar på våra videos så borde de ha flytt vid det här laget. de kan se vad vi är så de kan bara kolla oss. För att i slutet av varje video så bara hittar vi ett ställe att bo på som vi bor på i 2 månader. Ja, just det. Vi har ju haft tältet här inne också. Det var väldigt konstigt. Det är så här hårt golv. Vi har ingen liggunderlag. Du har ingen liggunderlag. Fast vi har sängar, eller? Jag minns inte. Jag menar. Vi kanske... jag har ingen säng i alla fall. Jag kollar inte på er direkt. Jag vill inte envia liksom. Ja, liksom. Du ska icke lusta efter din nästes hustru eller vad fan det står i Bibeln. För i vår tent reveal så visar det inte direkt exakt allt. För vi har ju vissa grejer som vi gömmer för Shrek purposes. Och med Shrek purposes menar jag CIA-dokument eller något sånt, eller FBI eller vad fan. Ja, exakt. De som jag har FBI-dokument i mitt hus. I vårt hus kallas det väl ändå. Sure. I alla fall. Ska vi göra någonting eller bara filma vi går nu. Okej. Okej. Vi ser att dörren är där borta till västerut så vi går hitåt. Snäll. Despacito que quiero ser en desperation. Wow, hur kom jag först och varför är de här? Vänta, hur kom jag ens upp hit? Vad hände? Ja men titta, vi bara tog ju trapporna. Titta, ser du inte trapporna där? Ja. Vänta, är de här bokstavligen? What the fuck? Det här var väldigt weird. Det här är väldigt crammed kameranvinkel också. Ja, okej, vänta. Jag tror inte jag har plats för jag ställer mig bara i trappan. Ja men du kan flyga till andra hållet. Ja, okej. Ja, sådär. Det här är väldigt fint. Okej, men jag tror... Du kollar ju bokstavligen hit just nu, så jag men de kanske har tunnelseende liksom. De kanske kollar på varandra. Du kollar rätt in i oss. nej, titta, de kanske... För titta, jag kollar ju på dig just nu, men det ser ju ut som att jag kollar framåt fortfarande. Så länge jag är liksom från de här 180 vinklarna, 90 åt olika båda hållen så ser det som att jag kollar framåt. Okej, men jag tror fortfarande de kommer rätt in i oss. Det tror inte jag. Men ska vi vad försöker Kristofor att göra? Ska vi typ såhär få Fredrik att ta tillbaks Johnnys hus? Jag tycker det försöker jag. Jag tror vi bara försöker hitta Johnnys hus. Fast
Eller vad fan det nu är som brevet skulle leda till. Ja, det är en bra fråga. Okej, men ska jag gå typ på utpressare? Ska vi vara bad cop och good cop eller något sånt? Är jag bad cop eller? Ja, du vill. Ja, Jag är bad cop. Waluigi will come from behind. Like, om jag liksom blir osynlig och går bakom dem så kan du ta fram på dem. Ja, okej. Exakt, okej. Så, okej. Jag går in i dem. Okej, Nemo, gå framifrån. De hör dig om jag hör dem. Tjej. Vad händer här, personer som jag har träffat förut? Ja, vänta, just det, jag är bad cop. Yo, era fucking brottslingar, vad fan gör ni här? Det här är en abandoned factory, ni får inte vara här, era jävla idioter. Vad är det med er idioter som får er att inte ge upp? Ge upp på vad? Jag menar, ge upp på vad? Seriöst, ni förstår inte vad fan ni försöker göra. Jag tror det är du som inte förstår. Buddy pal, I'm taking you in to jail. Du heter Nemo, va? Det är mitt namn. Och du är här av en anledning. Ja, varför är din röst så mörk? You're scaring me. Men den sanningen du letar är värre än du kan ana. Så om du nu verkligen vill få ditt svar så kommer ni att få dem här och nu. Men i utbyte mot dessa sanningar kommer ni behöva finna svar i evighet. Det där var väldigt vague, vad fan betyder det? Du kommer få veta om du bara tar ett enda steg närmare mig. Okej. Vad är ditt val? Just nu ligger jag på 0 steg, så om jag bara kör liksom ett steg fast ett litet steg. Steg taget? Frågetecken? Tjena idioter! Dörren är här. Väsengelmeter! Ja, vänta, jag kan gå in i dörren. Hej, jag åker på sin... Vad fan var det där? Vad fan gjorde du? Jag vet inte, jag tog bara ett steg. Jag gjorde inte mycket. Aj, liksom jag gillar att jag var framför mellan er, så liksom det var väldigt weird att stå där bara. Jag såg inte eller märkte dig där. Ja. Det är poängen med att vara osynlig. Jag tror att det här, har ni någonsin spelat så här pusselspel från typ 2005 på er så här gamla dator? Ja. Ja, exakt. Du vet när man väljer dörr typ. Ja, det är en sån grej. Ja, okej. Så om vi tar fel dörr så dör vi typ. Nu, era fucking idioter! Det här är mycket värre än ni kan förvänta er. Ni tror att allt är en rolig lek. Att inget kommer att ha värde snart. Men irriterande skitar som ni förtjänar inget mindre än oändligt lidande. What the fuck is this shit? Vänta, vänta, så det här är oändligt lidande så vi kommer aldrig komma härifrån enligt honom. Ja, okej. Jag tror faktiskt att om man nu respondar till oss så betyder det att han hör oss. Det är faktiskt sant. Men hur som helst kommer jag nu berätta vår sad story innan ni lider i oändlighet. Okej? Vänta, kan jag få säga en fråga efter du är klar med din story? Vi, Fuckdicks, kommer från universum 187. I vårt hemland fanns först inte mycket att göra tillsammans. Men när teknologin tog över så började mystiska saker att hända. Tidsresande människor kom från framtiden och delade med sig av sina nya maskiner.
var och en med specifika egenskaper. Folket som kom kallade sig för livvaktarna och de gav mig och mina vänner varsin kraft. Jag styr dörrar, Anthony styr bomber. Men vad de inte kunde ge var en ny kraft om ingen bestämts i förhand. Tydligen skulle ödet ha försett mig och Anthony med dessa krafter från tidens begynnelse. Men vår andra vän, Stefan, hade ingen sådan kraft. Stefan blev förstörd av detta. Han ville bli en lika kraftfull människa som oss andra. Men det fanns en lösning. Enligt livvaktarna så fanns det en legend om den omvälvande strumpan. Strumpan sades vara en uråldrig artefakt vars äkta kraft inte kan uppfattas av liv. Otaliga århundraden sedan förseglades denna strumpa på en hittills okänd plats i hopp om att den aldrig skulle användas igen. Strumpan sägs kunna förändra ens öde, vilket vi vill är att ändra Stefans livskraft. Nu reser vi runt med våra krafter för att visa vår vänskap till honom. Men för att få kraften behöver man ge. Man behöver offra upp något för att få vad man önskar. Man behöver offra liknande ambitioner hos folk som befinner sig nära. Det betyder alltså att vi tänker offra våra krafter för att ge honom sin kraft. Men nu när ni är här kan ni offras istället. Ni har ju alla en kraft. En livskraft som ödet har gett er. Men vad gäller strumpan så är vi snart klara med resan. Man behöver nämligen hitta ett flertal bildliga nycklar som är utspridda mellan universumen. Just nu har vi endast några få kvar för att väcka strumpan från dess absoluta slurande. Vad gäller er, Bilsnack-teamet, så kommer ni behöva lösa gåtor för att bedriva tiden fram tills dess. Bakom varje dörr finns gåtor till livet som ni tvingas svara på. På varje stängd dörr står ett simpelt påstående kopplat till gåtan bakom dörren. När ni öppnar dörren tvingas ni svara på den gåtan. Ju fler gåtor ni kan svara rätt på, desto lindrigare straffas ni för tillfället. Mer än detta kommer jag inte säga. Ni värdelösa varelser förtjänar ändå inte mer uppmärksamhet. Så fuck you från botten av mitt hjärta. Fredrik out. Okej, så om jag antog det här rätt så är det här en storydump och vi är fast där och lider för evigt. Yay. Och next time on Bilsnack or anything? Ja, exakt. To be continued. Alltså, kommer du ihåg vårt skämt för typ såhär för jättemånga år sedan om att vi liksom kollektivt ville dö? Ja, vid det här kan vi ta fram det igen liksom. Eller hur? Ja, jag vill det. Hejdå. Ja. Åh, hjälp. Hejdå.